där Andreas Åkerlund är som spelar igång den. Bergman precis i första ytan. Alimi slår den. Och där är Bergman som var inne på att placera sig precis. Där har bollen på väg igenom. Fint gjort av Tobias Karlsson tar med den. Hittar på Messic som trycker till. Bra kraft i skottet, men det är lite väl långt utifrån. Och med en fin crossboll på andra sidan. Nu över på Muti som tar med sig den in i banan. Rips ner bakifrån, ingen straff i andra läget. Och det är en jätteräddning av en tvåmannamurare som Gustafs har ställt upp. Messic trycker till. Bra tryck i skottet återigen. Den kommer ut att slippa kort. Här kommer Sube själv i offensiv attack istället. Selmani, dålig vinkel, hittar han in i mitten. Och han missar bollen. Försöker tvåfyta andra läget. Jätteläge återigen. Transporterar vi, måste han... Han blåser en förfilmning. Åkerlund måste sätta fart på benen där. Spelar en djupt in på Ahlgren och den skarvas precis utanför. Kommer löpningen fint ifrån Ahlgren in från sin högra kant. Här får Krešić tillbaka en Hussein. Kommer på bortre sidan. Krešić vandrar in och tar skottet. Men den räddas utav Morten som en bra räddning. Almuti på andra bollen. Inlägget går hela vägen bort på Hussein. Skottet rätt igenom. Hans är det jag på Karlsson håller istället i det. Hittar fötter på Olofsson. Olofsson har med sig Barnse på kanten. Här är just Barnse. Hugo Barnses inlägg. Ganska bra. Mitt ute målvakten. Och den rinner igenom när inte din Messic eller Tobias Karlsson når den. Ser då Dayat, Kristianstad FCs tränare precis till höger. Omar på läktaren och scout inför kommande matcher. In på fötter och möter Olofsson. Olofsson spelar in i straffområdet. Kommer ett jätteläge för Dino Messic som via en täckande ordervårdsspelare får skottet riva. Matchens bästa läge för Dino Messic. Ronason skruvas in med första stolpen. Snickas återigen när det är Messic som kliver fram. Får den ut målvakten som sitter mitt i magen på Mortensson. Och så är det slarvigt av lyftningen. Går precis utanför. Det är ett öppet mål som Thulins inlägg stoppas ut av Pettersson som tappar den. Jätteläge för Lundberg. Men räddningen är därifrån Gustafsson.